fucking Tarzan! Vad fan! Hela fönstret gav i väggen. Vänta lite. Så jävla hakig. Ja, vänta upp med det här. Jag min här. Vänta lite till. Vänta, ja. Vänta, mer till vänt. Vänta, där. Där var det. Ja, det var det klart. Ja, det är jävligt alltså. Ja, det var ju snabbt och klart. Här kan man pissa. Det är kul.